Det var en kall och mörk lördagkväll och lilla Olle skulle sova över hos sin mormor. Olle och mormor skulle precis sätta sig och kolla på en film tillsammans. När mormor kom på att hon skulle gå och köpa lite lördagsgodis innan affären som låg alldeles bredvid stänger. Olle stannade kvar i mormors hus medan mormor gick över till affären. Men då han satt där i soffan och väntade kunde han höra skrapande ljud inifrån köket. Han gick dit, tände lampan, men kunde varken se eller höra någonting konstigt längre. Han släckte lampan igen, och när han väl hade gått och satt sig i soffan, då hörde han det igen. Ännu högre och kusligare denna gång. Han kröp ner under en filt i soffan och kände hur hjärtat bultade allt snabbare och snabbare. Olle började bli riktigt rädd nu. Han kikade fram bakom filten och hörde återigen det skrapande och ilande ljudet inifrån köket. Och där! I dörröppningen till köket kunde han se två ögon stirrandes på honom inifrån mörkret. Vettskrämd gömde han sig under filten igen. Då kände han hur någonting strök mot filten. Och i samma stund slets filten av från honom. Där stod mormor som hade kommit hem från affären med katten Smulan under armen. Smulan var bara hungrig och hade skrapat på matskålen inne i köket. Slut! En till! Ja!